Ekonomins grunder. Privatekonomi. Utan pengar kvar på kontot är det svårt att göra saker. Som att handla kläder, skaffa sig ett mobilabonnemang eller ordna en bostad. I grunden handlar privatekonomi om att se till att det finns en balans mellan dina inkomster och dina utgifter. En inkomst är pengar du får in. Och en utgift är pengar du betalar för varor och tjänster. För att få koll på din ekonomi finns det många olika delar och begrepp som kan vara bra att känna till. Vad menas med en rörlig utgift? Vad är disponibel inkomst? Och amortering? I den här filmen ska vi bland annat lära oss hur det går till att ta ett banklån. Varför det är viktigt att ha ett sparande. Och hur man för en kassabok. Till sist går vi igenom vad hållbar konsumtion är och varför det är viktigt. Med hjälp av filmen om privatekonomi får du helt enkelt bättre koll på din ekonomi.